Jag skulle säga att vi har en väldigt fin gemenskap faktiskt. Man märker väldigt tydligt att som ny så får man en väldigt straightforward liksom kast in i arbetet och det är väldigt skönt. En vanlig dag här på jobbet skulle jag väl säga är hårt arbete för att vi är duktiga på det. Men jag skulle också säga mycket skratt. Det är nästan som ett stort kompisgäng. Vilket gör också att alla är ganska bekväma i sig själva och man kommer snabbt in. Det blir som vänner för livet nästan. Jag kommer nog säga vad många säger. Det är faktiskt kollegor. Det som gör det extra roligt att komma hit. Kollegorna. Varje gång man har en dålig dag så är alltid kollegorna där och liksom gör så man har kul. Och jag tycker det är allra viktigast på en arbetsplats. Så definitivt kollegorna. Alltså, det är ett väldigt intressant ställe att vara på. För det är så mycket som händer hela tiden. Vi får liksom träffa alla olika typer av människor. Att se den här gemenskapen, det är ju ingenting som jag hade kunnat tänka mig. Alla jobbar liksom engagerat för att både bli bättre själva men också att utveckla verksamheten och göra detta bättre. Fruktansvärt roligt kan man ha och har haft också. Man bryr sig om medarbetaren, om individerna och att vi ska utvecklas, att vi ska må bra och att vi har de förutsättningarna som krävs för att vi ska komma vidare eller utvecklas i vår nuvarande roll. Företaget i sig och alla chefer fokuserar väldigt mycket på att alla medarbetare ska må bra. Till exempel så har vi en pulsklocka där man får lite extra semester och liknande om det är så att man håller igång. Vi har friskvårdstimmen som är otroligt bra för att gå ut och sträcka på sig, få lite frisk luft och även för att få upp pulsen lite. Det behövs. Jag brukar använda den timmen för massage. Jag gillar det. Min favoritförmån är ju fredagsfrukosten. Där det bjuds på pannkakor och det bjuds på bullar och juice. Och hela fadrullen. Ja, den är faktiskt riktigt mysig.